När vi ska sätta igång med en syt en pjäs så är det först en presentation, oftast av kostymtecknaren. Sen så tar det en liten stund innan det kommer till mig, till tillskäraren som jobbar ett tag då. Så får jag en bunt med plaggdelar som jag tråcklar ihop till provning. Och sen provas plagget och ja, så kanske det blir lite ändringar och sådär som jag tar hand om sen. Och sen så är jag färdigt. Och sen när det är första kostym heter det, då har skådespelarna plagget för första gången på scenen. Och då kanske det blir lite justeringar efter det. Annars är det bara att sy klart. Rent samlingsmässigt det som jag tycker är roligast är att sy historiska kläder. 1700-tal är väldigt roligt. Man har stora vertugallställningar ut på sidorna. Och man gör stora fina väck. Polyneser kallas det på klänningarna som är väck i bak. Sen tycker jag mycket om slutet på 1800-talet också när det var tunyrer. Det är när de har en stor rumpa bakåt, en ställning under kläderna. Och så lägger man väck, det får man alltid lägga för hand. Man kan inte göra ett mönster som är färdigt utan man gör ett mönster och sen så draperar man det på dockan. Som skräddare så behärskar man alla moment i tillverkningen av en kostym. Allt från måttagning, mönsterkonstruktion, tillskärning, provningar och sömnad. Men på teatern så är det ju mer uppdelat. Då är det tillskären som gör allt utom sömnaden. Så att det är skillnaden med att också vara på en teater. Genom att man har eget skrädderi till exempel. En teaterkostym är, den kan vara jätteviktig. Det är ju ett verktyg för skådespelaren att använda för att få fram känslor och stämningar och också att ha i spelet. Sen kan det ju vara vissa gånger man tycker att de behöver dem ingenting. Kan de bara vara sig själva, stå där rakt upp och ner. Men ofta så är, och speciellt om det är historiska pjäser, då är det ju ett verktyg för att hur man rör sig bland annat och man går och står. Man kan inte gå in genom en vanlig dörr om man har en vertugall till exempel. Då måste man gå in på sidan för att få den tidstypiska känslan. Det roligaste är samspelet med kostymören och med skådespelaren och att man är delaktig i en stor process och att sen få se det man har gjort på scenen.